tips när ni skruvar med YX-variatorn på Yamaha. När du drar fast låsskruvarna för viktpinnarna. Tryck bulten efter att du dragit fast bulten i viktpinnen mot urs. I det läget. Och dra sedan fast låsskruvarna. Då får man rätt balans på variatorn. För att de är ofta balanserade, eller de ska vara balanserade i det läget.